Danilo Andres Al-Said Alvarado. Det sexigaste namnet jag någonsin upplevt. Jag kunde gå till AIK Djurgården. Vi har sågat AIK så mycket att walla, deras fanbase hatar oss. Jag ska vara ärlig. Djurgården eller Hammarby. Vinna så mycket som möjligt. Speciellt mot Djurgården. Är han från Irak och Chile? Jag bara nej. Ingen tror att det är från Irak. Eller när man firar här i Sverige, man går ut med en guide, man dricker en bärs. Irak, bro. Jag kan inte säga det. Jag kan säga så. Hej och välkommen till ett nytt avsnitt. Stopp. Prenumerera. Och gilla. Lämna ett lejon i kommentarsfältet för att idag alltså har vi en landslagslirare för lejonen. Och idag är det inget specialavsnitt för vi har faktiskt en lokalare som lirat boll väldigt nära oss. Faktiskt. Han måste vara det sexigaste namnet jag någonsin upplevt. Lyssna på det här. Danilo Andres Al-Said Alvarado. Irakisk landslagsman och spelar just nu för Gnaget. En applåd. Tack så mycket. Alvaro. Lyssna där. Alvarado. Danilo Andres Al-Said. Det är väldigt om man vill kutt eller om man vill fint. Jag sa om man vill. Och sen Alvarado. Ditt namn är crazy. Ja, jag har skitsat namn. Det är både spansk och arabisk. När du presenterar dig själv, tar du med Al-Said eller hoppar över snabbt eller ser du bara Danilo? Jag säger Danilo. Danilo, enkelt. Inga konstigheter. Det är en AIK-are, vilket vi ser fram emot. Jag vet vi har gått loss lite. Men vi har haft kompisar också som har spelat AIK. Men mycket är på skoj. Och jag menar fusklirare, och det är kul att ha det här. Jag ska bara snabbt presentera Knatte, Fnatte och Chatte. Chatte hejar på alla lag som Ahmed säger. Nej, grabbarna är på kompisarna Heja på kompisarna. Bredvid honom så ser ni två landsmän till Danilo. Ja. Som Han är också, han är halv. Han är halv irakier. Han är halv irakier. Han representerar Irak, nummer 1. AIK, nummer 2. Och Real Madrid, nummer 3. Ja. Det är hans ordning. Och bredvid honom har vi Irak, nummer 1. Och Liverpool, nummer 2. Och sen, vad sa du? Knatte, Fnatte, Chatte och sen Blatte. Heja på Djurgården. Jag vet. Det där är lite. Danilo, bror, det är kul att ha det här. Tack så mycket. Vi kommer in på allt om vart du spelat och så vidare snart. Men vi börjar alltid med 10 snabba. Okej? Du har ett pass. Ett pass. Om du verkligen känner dig kutt, bror, använd 2 pass. Men helst 1. Eller inget. Första frågan. Du kanske inte har varit i Gnaget tillräckligt länge. Men jag måste ändå ställa frågan. Djurgården eller Hammarby. Vilka hatar du mest? Alltså hat. Alltså jag hatar ingen av dem, sanningen. Okej, så det är ingenting där? Ingenting. Ja, du gav ett svar i alla fall. Nu däremot måste du tänka till. Antingen gör du 5 självmål i din debut i Allsvenskan. 5 självmål, bror. Jag vet att du är omöjligt, du anfaller det. Men du gör 5 självmål. Eller så spenderar du en kväll med P. Diddy. Ensam. Och du är inte den enda som har fått den här frågan, bara så du vet. Det är 5 självmål. P. Diddy är crazy, bro. Jag hade fan inte rört P. Diddy. Det kan jag säga på en gång. Wallah. Hey, no Diddy. Den där babyoljan, bro. Fast han svarade på det, jag gillar det. Ja, jag gillar det, bror. Du sitter i fängelse 20 år. Eller morsan är 2. Och morsan vill inte sitta. Jag sitter själv 20 år. Wallah, det här är svar. Nej, men tänk dig nu. 20 år, bro. Lejon, bro. Lejon. 20 år. Ja, men jag kan inte... Tänk dig 2, du hälsar på varje gång. Nej, jag kan inte sätta mig fan inte, va? Nej. Jag tror inte han fattar detta. Jag kan säga 20. Alltså, vi inte. Ser man? 20. 20, bro. Ja, 20 år är mycket, men jag kan inte sätta min mamma i fängelse. Det går inte. Svensk livstid, yani. Okej. Kvalificera till VM i Irak. Eller vinna SM-guld med AIK. Du får passa, du har ett pass fortfarande. Du har inte passat än, sanningen. Alltså, jag passar. Alltså. Passat. Jag antog att det skulle vara den frågan. Och eftersom du är den enda kexiga Iraken jag har träffat i mitt liv. Och det är förmodligen för att du har lite annan mixish. Men väljer du chilensk mat eller irakisk mat? Nej, irakisk mat. Irakisk mat? Ja, 100%. Ja, ni dolmar hela vägen. Ja, 100%. En olja med bröd, olja. Helt rätt, bror. När jag var nyss i Basra, alltså, vilken mat det är. Det är så, va? Wow. Finns det någon rätt du gillar mer? Nej, jag gillar allt, sanning. Du gillar allt. Kubo, jag gillar kubo, bror.
Kubbo bro, vad fan är det? Kubba. Men min farmors Nej, dolma är Kubba. bäst. Ja, Farmors dolma. Ja, farmors dolma är bäst. Okej, men det brukar vara alla familjer säger deras är bäst bror. Vi kan ha en tävling. Okej. Den här frågan ställer vi till allihopa. Messi eller Cristiano? Messi. Han svarade rätt i alla fall. Bror, som chilenare. Nej. Som chilenare, ni har jappat honom så många gånger. Vänta, Chile har jappat Messi många år. Ja, de vill inte. Ja, de stoppade honom. Finalen. Många år. Du väljer ändå Messi? Messi, det går inte att beskriva. Alltså, det går inte. Det är så Messi är pass. för bra. Jag tycker han är mycket bättre än Ronaldo. Alltså. Mycket. Okej, låt oss inte överdriva bror, men... Det går inte att jämföra. Okej. Göra hattrick och förlora en match. Ett derby mot Djurgården. Du gör hattrick, men ni torskar med typ 5-3. Eller vinna ett derby mot Djurgården. Och du bänk. Jag vinner. Lagspelare! 3 pinnar, viktigt. När du går ut, det här är roligt. Du är ute nu. Jag har förstått att du har en tjej. Stämmer det? Ja, jag känner. Okej, skit i det nu. Men inte skit i det, men... ja, det är rätt fel. Men vi säger du går ut. Och någon frågar dig så här, "Ey, vilket land kommer du ifrån?" Bara så. Och du får bara beskriva ett land. Väljer du kexsidan eller väljer du Irak? Alltså, förut Eller säger du båda? jag sa alltid Chile. Förut var Chile. Nu det har blivit Irak. Och när du säger Irak, du måste få hakor som annat. Du ser inte ut som en irakier. Faktiskt, många Eller hur? säger. Ja. Ingen tror att det är från Irak. Alltså. Det är det bror. Chilla, vi har några som är kex. Vi har Moj. Ah. Vi har Barek. Ja. Vi har Hassan. Och den här vill jag faktiskt att du ställer till honom. Och det är den här havet-frågan. Du spanar i olika hav i 30 sekunder. Okej? Per dag. dag. Så varje dag, du kan bara tagga när som helst. Det kan 9 på morgonen, 9 på kvällen, 10 på morgonen. Fattar du? Det är olika tider. Så varje dag, du spanar. Hade du gjort det för 80 biljoner kronor, bror? Fattar du? Hade du gjort det? Alltså spanat. Att du bara spanar i ett hav, men du måste vara där i minst 30 sekunder och bara, du vet, du måste klara dig och simma bara. I en hav som hel helst. månad. I en hel månad. I 30 sekunder. Ja. Du får 80 biljoner kronor, bror. Alltså det kan vara kallt ibland, bror. Du kan frysa och sånt där. I bara 30 sekunder. Ja. Varje dag. Alltså du vet inte när det kommer, bror. Nu, Håller. boom, borta. Alltså du kan vara någonstans. Det kan vara så här krokodiler runt omkring dig. Men du Nej, måste klara dig i sanningen, 30 sekunder. Eller ja, jag vet inte. Tänk mycket bror. Ja, jag vet inte alltså. Hajar, yani. Jag hatar hajar och sånt. Men jag hade säkert gjort det, ja. Alltså nu djupare nu. Det är kallt. Ja, kanske. Det kanske kommer en storm, yani. Du vet inte. Nej, jag hade inte gjort det då. Jag hade inte gjort det. Eller kanske om jag fick lite mer tid. 80 biljoner, bror. Men bror, jag tror du förstår inte vad hav är. Du bara, det kan vara krokodiler Ja, där. bror, jag hämtade bara några djur. Jag hämtade bara djur, bror. Det är Men ärligt. Ja bror, jag rörte bror. En fisk, den rör min tå bror. Jag blir sådär. voilà. Nej, jag hade nog inte gjort det. Okej, vi men säger- det låter mycket pengar. Okej, vi säger nu du får ett svart kort. Du kan bara blippa den hur mycket du vill. Alltså du kan göra så här en timme och du har köpt hela Sverige. Så här. Hade du gjort det? Hade du Nej, det? jag hade inte gjort det. Det var i alla fall 10. Låt oss komma in på det här. Det är varför vi är här. Vi vill veta lite mer om dig. Och jag tycker det här är ett extra specialavsnitt. För att han är född och har lirat i Bålsta. Bålsta, för er som inte vet, ligger 5 minuter från Bro. Ja, det är i princip vår ort, fattar du? Ja, det är- Vi i alla fall när vi var små, vi brukade gå dit och ta över den. Bro mot Bålsta, det har alltid varit beef, bror. Håbo mot Bro IK. När vi var små, det var riktigt beef. Derby, ja. Derby. Och du tillhör Håbo. Så jag vill att vi börjar där. För du har sett honom spela Håbo. Många av oss har sett honom spela Håbo. Din karriär, den börjar i Håbo. Den började faktiskt inte i Håbo. Det började inte i Håbo? Nej, Det var inte FC Järfälla ens. Det var i Järfälla. Det var Järfälla. Ah, det var Järfälla. Men jag fan, bodde i bodde där. Bålsta. Alltså, Du bodde i jag Bålsta. har skilda föräldrar. Okej. Så du åkte... Ja. Så Så okej, det är okej, det. nu fattar jag. Så egentligen, men jag har bott i Bålsta hela tiden. Ja. Men min pappa har bott i Jakan. Nu fattar därför jag tänkte, jag bara, det är någon ny kille i stan, eller? Vem är det? Det var då man sa, är han från Irak och Chile? Jag bara, nej. Sen då Fas, han bara, nej, han är från Irak och Chile. Jag tänkte, va? Han, yani? Men hur gammal var du när du spelade i Järfälla? Då jag var alltså, så här, Ung. 9-10 år. Ja, och när gick du till Håbo? Det var när jag var 15 alltså. 15, okej. Så lite mer seniorkarriären började i Ja, Håbo. jag gick dit när det var U19, U17 typ. Så sent. Ja, det gick dit så sent alltså. Men det var när jag var 15.
Så det var ingen så akademilag emellan, du ville testa? Nej, jag var i Järfälla och sen Spånga och sen jag hade chansen att kunna gå men jag var feg och så jag gick till Åbo bara. Nära hem tänkte du. Så jag bodde ju där så jag tänkte vara med grabbarna och sånt. Exakt. Och i Håbo du var lit. Nej, du kan säga vad du vill bror. 15 år skitsad. Han är upp och ner på vänsterkanten bror. Vänsterfilen bror. Det var hans bror. Som iraker bror, vänsterfilen. De säger, jag har faktiskt inte sett det spela, men jag pratade med Mo, jag pratade med några andra som har sett det. De sa de åkte från Bro till Håbo bara för det här händer inte bror. De åker för att titta på dig. De säger Danilo startar, vi går dit. Vad sjukt. Alltså hellre man åker in till stan än bort från stan. Så om man åker bort från stan för att kolla på en grabb, det betyder du är fusk. Fattar du? Beskriv lite hur det var i Håbo, ung ålder, 15-16. Nej men alltså det var för i Håbo det fanns inte, alltså vi var inte så bra generellt, alltså Håbo har aldrig varit bra. Men det var många kom ju också, alltså Sokolo, Pascal. Ja. Det var många spelare som kom så vi var bra det året, alltså det laget. Så ja, jag hade ett bra, alltså man kan säga ungdomsår och i början på seniorår, men alltså jag själv reflekterar inte att jag var så bra och sånt. Alltså nu bror. Nej, jag lovar jag gjorde inte alltså. För jag minns att det var så här historia jag har fått höra så här, fotboll det har inte varit så här. Ibland det var på hugget, sen ibland var så här, jag har inte ens lust att lira boll. Det var någon match, ni skulle ha borta match i Gute, okej? De ringer Danilo. Ringer, han svarar inte. Ringer, han svarar inte. Många han tänker, den här show, vad gör han? A-lagsmatch, division 2, viktig match. De behöver deras bästa spelare. Så jag tänker, okej, vi vart kommer man ifrån? Om man ska till Gotland. Från Västerhaninge? Nej, Nynäshamn, okej? Tycker jag, båten kickar nu, De ringer, han svarar inte. De är framme i Gotland. Asokolo ringer. Han svarar, han bara, fuck fotboll, han vill inte spela. Du vet, och han blir såhär, så många han blir såhär, han bara, nej, alltså kommer bli såhär, ska han sluta på riktigt, yani? Han bara, nej, jag vill inte spela, jag vill sluta, yani. Sen han hade 1 timme samtal i luren. Jag ber dig bror, jag ber dig. Sen där han är såhär, okej, jag kommer, jag ska börja spela igen. Så det var en tur att Asokolo fick övertala honom, yani. Men det har inte varit spikrak uppåt. Alltså, vad såhär, det har svajt ibland. Sanningen, att jag gick till Håbo, det var ju för att jag ville trappa ner, alltså skoja lite med kompisarna och så. Exakt. Alltså jag kunde gå till AIK Djurgården. Tror det var AIK Djurgården då när jag skulle börja gymnasiet, men jag gick till Håbo istället för att vara med mina kompisar. Sen det blev seriöst för jag hamnade i A-laget. Det var det som och A-laget spelade den i division 2. Men det var division 3 då, för jag var 15, det var 1 år innan. Och då det blev ju seriöst, jag var ju tvungen och då jag fick upp glädjen, men sen det var också upp och ner. Jo, det blir ju så, men jag tänker ändå bro, 15 år. Ja, jag var ung alltså när jag tränade med A-laget 15, alltså jag gick i 9 tror jag första gången. Ja, jag spelade när jag var 16 bro, men det var division 20. Bror. Men vadå, du var inte så där jag ska bli proffs? Alltså, nej, inte när jag gick, kanske när jag var yngre, men inte när jag gick till Åbo. Varför? Alltså jag hade inte, alltså jag tyckte det var roligare att spela alltså Husby och VM och sånt. Alltså så här, det var det som var grejen, alltså skolgården. Jag tyckte det var vet du vad Husby är? Jag förstod bror. Alla mot alla. VM yani. Walla hade ingen aning, men nu vet jag. Jag förstår det där. Vad vill ni kalla VM? Då man är 2-2 jag tror. Ja, lag. Ja, vi kallade det så. Men det här är intressant Ahmed. För att jag tror jättemånga fotbollsspelare har varit där han har varit. För många. Och jag tror 95% av dem har faktiskt inte hittat tillbaka. Utan tänk, jag ska bara spela i lokala laget. Jag ska bara göra mitt, nu orkar jag inte bry mig, ta det seriöst. Och sen blir det. Man kanske åker på en skada på det, men det blir det. Men att du ändå liksom, du hittar glädjen. Jag tycker det är coolt att han ändå hittar glädjen och han känner, hitta tillbaka och hittade rätt lag. Ja, jag hittade ju tillbaka i Enköping division 2. Sen det bara gick. För Enköping, det gick bara framåt, alltså mer och mer då. Efter Enköping blev det Sandviken. Exakt. Och Sandviken du var lite. Där. Sandviken. Jag måste hoppa in här bror. Jag ser på dig, för vi har diskuterat det här. Man kan se på någon när de är värsta bollarna. Till exempel ni som bara lyssnar, ni fattar inte. Men i alla fall, jag ser på dig, du är värsta bollaren bror. Men jag måste bara veta nu, sorry bara om jag avbryter där. Men bror, är du, jag ska se vad jag tror du är för spelarprofil. Du är Neymar.
Det är det jag, alltså förstår du, när jag gör analysen bror. Du är Neymar, förstår du. Sen du har de här 50% irakiska grejerna. Så jag vet inte hur många smalben du har käkat. Jag vet inte hur många dobbar du har gett folk. Men är du, alltså skulle du säga att du är den spelarprofil, vad har du? Nu berätta till mig som inte, jag har inte sett en match. Men jag hoppas jag kommer nu till AIK inshallah ser det. Jag bara undrar. Vad ska jag beskriva hur jag... du, alltså är du Neymar? Jag vet, man vill inte säga Neymar. Spelar typ, förstår du? Nej, jag skulle nog inte säga Neymar heller. Alltså jag dribblar inte, jag har inga finter. Jag gör inga överstegsfinter, det är det som är konstigt kanske. Jag gör inga sulor, eller ibland sulor med inga... Du är vindsnabb. Alltså jag springer med bollen. Han är kvick som fan. Jag vet inte, kroppsfinter. Av det jag har sett, det är kroppsfinter. Sen går höger. Start, stopp typ skulle jag förklara mycket. Jag gör inga såna här överdrivna finter och sånt. Det är jag inte. Nej, för jag har sett, och jag kan säga så här, av det jag har sett, på Gud, jag tror du kan göra horhus i Allsvenskan. Jag hoppas. Nej, jag tror verkligen det. För vi snackade om det innan kameran var avstängd. Allsvenskan har inte så här, den här typen av, det finns inte många som har det här skillset. Kanske 2. Ja. Alltså det finns inte många wingers som verkligen kan kvicka fötter. Kvicka och kan göra, det är kul att se på. Bjuda på show. Och jag tror det är vad du kan göra i år. Alltså få folk att ställa sig upp igen. Men det du inte får göra, bro. Det du inte får göra, bro. Inte göra det. Men i Sandviken, alltså då det var 1:an, eller hur? Ja, det var 1:an. Och då det var tillsammans med Jaber och de här. Ja, det var andra året. Jag var ju där 1 år innan. Jaber, han berättade, han bara, när man spelar med Danilo, han bara, du måste inte ha bråttom med att springa in till boxen. Han bara, kolla bara när han är lite före dig, då du kommer få sen till någon bakåt bara. Han bara, det är bara tajma, alltså första du vet de här första metrarna för att få bollen sen cutback bara. Men alltså var det såna mål? Alltså han gjorde hela tiden. Alltså var det cutbacks hela tiden? Vi gjorde ett sånt där mål på försången tror jag det var. Alltså där det var alltså jag sprang där och sen cutback. Och Jabben när jag mål han firar. Alltså jag älskar han. Men alltså och vart hamnade ni då när ni spelade? Ändå högt upp. Jo, men kom 2:a, men vi skulle ha vunnit den serien alltså. Vi hade värsta laget, men vi lyckades inte vinna. Och sen det var då han gick till Västerås. Alla gick. Naim gick till Halmstad, gick till Sandefjord. Koffi, Landskrona. Jaber gick till VSK. Så vi hade sjukt lag och vi vann inte. Tänk. Det är sjukt. Okej. För att, sen alla lämnade och de gick upp. Det är lite skumt. Sandviken, de har genererat många lirare på senare tid. Det är lite skumt. Och alla Sandviken, konstigt nog, det bara kommer spelare från Sandviken. Det är helt sjukt. De måste ha para nu, de där mannen. Ja, de har ju pengar. De måste ha pengar. De har ju mycket pengar också. För att de här två är ju väldigt tysta nu, vet du varför? De väntar på Leon-diskussionen. De väntar på Leon, de vill bara ha Leon. Amen. Kolla, de vibar direkt, de vet. Det är grannlink. Han är 5-6 målgester på varje mål. 5-6 målgester. Men det här är hans kändaste. Ni älskar era Leon. Men för jag vill komma till det här. Jag vill stanna här en stund. Sandefjord. För det är verkligen kaos i norska ligan. Jag vet att du gillar att vara ödmjuk, jag märker det. Var inte ödmjuk, det är okej att säga att du gjorde kaos. Det är sann jag är ödmjuk med sånt. Jag vill inte säga att det kaos, men det gick bra det året. Men du var bra. Det gick bra det året. Han vann bästa spelaren i Norge. Alltså han var bästa spelaren i Norge. Varför vill du chilla? Nej, jag var inte bästa spelaren. Han var en av topp. Vad var det? Nej, jag kommer inte ihåg. Jag tror det var sjätte plats. Nej, jag fick bästa spelaren i Sandefjord. Sen det kom ut riktigt att jag kom bäst i norska ligan. Det var irakerna som gjorde något sånt där riktigt. De gjorde bara för mig klicks jag ni. För det var många som skrev efter. Grattis, du blev bästa spelare vad jag blev. Men det stod något om att du i alla fall var i toppen där. Ja, jag kom topp 10 kanske. Jag minns inte riktigt. Och sen vad är det för lag? Är det så här mittenlag eller vad är det? Botten och du blev igen. Ja, det är ändå det är bra. Vi stannade kvar sanningen sista matchen. Då det blev klart vi stannade kvar. Det är bra alltså. Det är tufft. Hur kändes det? Bodde du ensam? Ja, jag bodde ensam. Det är ändå en övergång. Så hur känns det ändå att bo ensam, nytt land? Visst, det är Norge, men det är ändå nytt land, tjockt dyrt. Men det var skitdyrt. Men hur var den upplevelsen? Sanningen, det var nice att bo ensam då för att det gick så bra så allting, alltså alla jobbiga problem blir inga problem för att allt flöt ju på. Det gick ju så bra på träningarna och matcherna så att jag tänkte inte så mycket. Jag tyckte bara det var nice. Jag hade ju Simon Amin som jag hängde med som också var från Sverige så alltså det var ganska chill. Du hade ändå någon yani som... Ja, jag hade en svensk som jag var med typ varje dag och vi lagade mat och sånt, chillade och sånt. Och norska, hur språket bror? Samma som svenska alltså. Men visst det är lite mer
töntigt. Ja, kanske lite. Ja, nej. De var alltid När de blir arga då, det är roligt. Jag undrar hur det låter. Man kan väl hota någon, man. Hur låter de hotar någon? Jag vet inte, alltså, det låter för mesigt bara, jag tycker. Ja, det låter lite... Alltså om någon säger till mig jobba här, jag vill säga jalla mannen. Det är skam-auran. Det är skam. Walla. Drittsäck. Vem såg du mannen? Dritter med dig? Alltså det går inte ihop bror. Står rycker på mig. Alltså, fattar du inte vad jag säger? Så, bror, det räcker nu. Och nu kommer vi i alla fall till Herrenfen. Ja. Och jag tänker, Herrenfen är ändå en stor klubb. Ja. Om man säger sett till ett steg från Sverige, Norden till Europa. Herrenfen är en ganska klassisk klubb. Mm. Där du måste ha varit helt... hela Bålsta måste ha lagt sig i Danilo. Jag vet inte, det är ändå en stor grej bror. Ja, det var en stor grej sanningen. Och det var ändå kul för Åbo, de fick ändå kunna lägga ut en från, för att det, jag vet inte om det är någon, jag tror Majstorovic är från Åbo. Walla? Nu jag kanske råkar, men jag tror han är från Åbo. Vi får kolla upp det här. Ja, vi måste kolla Och upp det. sen många gick ju till Brand, så det Ja. var också en stor grej, så det är ändå kul för Åbo att Exakt. spelare kan ta klivet. Alltså som Brukar kanske våga lägga, vi gjorde många. Nej, ni gjorde ingenting. Jack. Men ändå sjukt, ja. Så egentligen så det var kul för Åbo också, de la ut. Så det var var stort också för mig och min familj. Och för Sandefjord, de har aldrig, tror jag, heller sålt någon till holländska. Så det blev ju en stor grej. Så det var en stor grej, men sen det blev ju inte så bra som jag hade tänkt. Nej, men det är inte alltid att det går sådär. Men man måste bara bita på det, bara köra. Yani. Nej, men det var stort så. För, familjen och sånt faktiskt. När du kom till Holland, var det som du förväntade dig att spela? Nu Norge, jag vet du utomlands, Skandinavien, kanske inte så långt från Sverige, men ändå där att det är så här, jag har kommit utomlands. Var det som du förväntade dig? Jag tänkte att det skulle vara tuffare och sånt. Och det var tuffare. Men jag vet inte, jag hade inte så mycket förväntningar. Jag tänkte typ att det skulle vara lite samma egentligen, men jag vet inte. Jag hade inte så mycket, jag gillade inte tänka så mycket, jag körde bara egentligen. Och kan vara lite mer annorlunda, kan jag tänka mig. Alltså från Norge till Holland. Så jag hade många skandinavier i omklädningsrummet. Exakt. Så det var skumt, jag pratade svenska i omklädningsrummet i Holland. Så det var fett skumt. Du gick med, eller jag vet inte om man var kvar, Simon Olsson. Han är duktig sanningen. Alltså vilken spelare. Ja, vi har en gemensam kompis. Jag kommer ihåg honom från Elfsborg. Jag tänkte, han är fusk. Vet du bra. Så han taggar ju. Men han är bra. Du vet en Simon Olsson är? Ja. Jag vet. Men jag har hört att holländska tränare är crazy. Jag vet inte om ni har en holländsk tränare just nu i Herrenfen. Om det var en holländsk tränare när du var där. En holländsk tränare. De säger de är helt skitsade. Är det som tyska tränare? Var det de eller tyska? Alltså hårda, nej. Holländare är lika hårda. Vet ni vem som var min tränare? Robin van Persie. What? Han är Herrenfen! Han gick nu till Feyenoord. Ja, Feyenoord, jag det är såg. sant. Okej. Han var ju min tränare. Det är ändå kattigt, va? Ja, det var kattigt. Van Persie ändå. Så eftersom Van Persie har lämnat hans ansikte, vi backar inte honom nu. Vi kan snacka skit om honom, eller? Nej, men det är en speciell spelare, bro, Van Persie. Det är inte vem som helst. Han var klassspelare. Fattar du? Men man såg att han kopplar boll. Alltså han är inte järn. Alltså han är nice spelare alltså. Men det var han som bromsade lite mig också. Men det är inte hans fel heller. Han kan ju bara välja 11 också. Så är det. Nej, Det går inte, och man kan inte skylla på tränaren heller. Nej, absolut inte. Och nu. För jag vet att irakier kan vara väldigt så här patriotiska. Fattar ni? Det är okej. Alltså, man ska vara patriotisk. Det är fint tycker jag. Eller man önskar att svenskar kunde vara lite mer patriotiska. Men om vi pratar patriotiska så har vi den här halsduken där bak. Och det är AIK. De är också ganska patriotiska av sig tycker jag. Jag menar, jag antar att när du signade för AIK att det var väldigt mycket i din DM och inbox. Det var sjuka. Jag fejdade mig i Kista. De la ut på Twitter och överallt. Han fejdade sig i Kista. Han är klar för AIK. De skrev till mig. Det blev värsta grejen. Bara för att han fejdade i Kista. De backar sina spelare. Hur känns det nu att tillhöra AIK? Visst, det är på lån? Ja, det är lån 6 månader. Du har precis opererat det, har jag förstått. Och när är du tillbaka till att börja med? När får vi 2 se veckor det? kanske. I träning i alla fall. Ja, så allsvenskan är ingen starten, premiären, än så länge det ser bra ut. Jag hoppas. Om allt går bra så ska det inte vara något problem. Vad är dina förhoppningar på säsongen med AIK? Jag hoppas bara att personligt spela så mycket som möjligt och
komma tillbaka och hitta mig själv och laget vinna så mycket som möjligt. Speciellt mot Djurgården. Folk hatar Djurgården and I love it. Är det någon match du ser fram emot då i Allsvenskan att spela? Djurgården Mot den där mjukglassen, Hammarby sanning. Djurgården-Hammarby. Den där är vi måste gå på de där matcherna. Sanning, vet du vad? Jag ska där varje match. Jag är där varje match. Du lider varje match. Jag är där varje match. Speciellt mot det här laget. Men om vi vinner varje match. Om du får välja ett lag då, alltså Djurgården eller Hammarby, vem är det du ser alltså mest fram emot? Djurgården kanske. Det är Djurgården. Ja, det är ett fint derby alltså. Det är fint derby, sanning. Vad säger du? Tvillingderby, ja? Vet du vad, så här är vi. För din skull, jag lovar jag ska vara där på plats först. Jag brukar inte kolla fotboll live. Jag gillar inte det. Men för din skull ska jag komma och kolla. Och jag ska ha en Hobo-tröja med mig. Då kommer se någon trött. Du kommer se någon trött. Bara för att det är en local. Kommer se en röd tröja. Jag älskar såna här local. För oss det blir ändå, du vet. Ja. Visst, de som bor i Tensta, Ljusdal, Rinkeby eller vad det nu är, de har spelare. Vi har inte. Och jag claimar Hobo. Jag claimar dem, bror. För mig är det stort det här. Så då gjorde ju många också. Han är från Bro. Ja, Bålsa och Bro, det är någonting. Ja, det är samma, bror. AIK. Jag tror att någonstans här det är en ny tränare för dig. Och jag måste vara ärlig och säga att jag tycker att AIK spelar lite defensiv fotboll. Jag hoppas att du kan generera någonting offensivt. Och så jag tror på det. Och jag önskar dig all lycka i hela världen den här säsongen i AIK. Walla, jag faktiskt. Nej, jag också. Nej, jag svär också. Det är skillnad på personer och klubb. Ja. Jag måste säga en grej, bror. Kolla, bror. Jag vet inte nu om du har sett massa avsnitt eller någonting, men jag kan säga Baran speciellt. Många andra också, Kor och alla. Vi har sågat AIK så mycket att walla, deras fanbase hatar oss. Jag ska vara ärlig. Men vet du vad de inte förstår, bror? Nej, jag ska säga så här, bror. Det de inte fattar, bror. Vi säger ofta saker på skämt och så. Kanske såklart han är djurgårdare. Det finns beef med AIK, det förstår jag. Koro säger Khenzir till vissa saker och så. Men bror, i märgen, alltså det är inte så. Nu bara kan önska dig all lycka i världen. Bara inte mot Djurgården. Men mot AIK, så ni som kollar, chilla yani. Det är inte sådär yani. Men jag tror det är för att många ser bara clips. Det är också, Twitter eller någon TikTok. Man ser oftast kanske bara TikTok man scrollar. Det, bror. De förstår inte helheten. De ser inte hela videon och så. Nej, bror. Men jag i alla fall, jag sa jag kommer inte backa AIK år, men nu när du är där, AIK är en av på min lista att backa. Jag säger bara sådär. 110. Bro, jag är där varje match i alla fall. Jag är där och backar Danilo. Jag brukar vara där AIK, men nu extra mycket, kanske borta matcher också där. Jag är där och backar. Extra mycket för att han är Irak. Såklart. Den här. För att du vet vi har haft spelare, ett par spelare nu ändå. Och vi brukar alltid lägga ut en bild på Instagram så här, om de har frågor, ställ dem, bror. Och wallahi wa billahi wa tallahi. Vi har aldrig, jag säger det nu, vi har aldrig fått så här många DMs. Aldrig. Det är nummer 1. Och nummer 2, jag har aldrig sett så här många lejon. Jag vet inte om det är någon grej, ni skickar lejon och irakiska flaggan. Och de skriver på arabiska. Ja, det är det. Så jag börjar fundera, bror. Jag kan inte läsa det här, bror. Så hur gör vi det här? Det var samma första gången jag fixade mitt pass, alltså irakiska passet. Alltså min Instagram, alltså jag var tvungen att stänga av notiser alltså. Alltså det var sjukt. Samma person kommenterade 100 kommentarer. Irakiska lejon och irakiska flaggor, lejon, Orson, my hero. Vilka grejer. Men bror, Omar var här innan och vi pratade att han representerar Palestina och att där fotboll är mer än bara, alltså det är mer än bara en sport. Det är så för Irakien också alltså. Det här, eller hur? Nej, så han vet. Du vet. Så när du känner, alltså du måste känna den här kärleken verkligen från folk att det är wow. Det är helt sjukt. De lägger ut alltså efter varje match jag spelar, de lägger ut en highlights när jag spelar. Alltså de gör med värsta musiken. De gör som jag behöver någon video efter matchen. Jag kan bara kolla efter. Vi sparar därifrån. Jag ser det. Vissa som har taggat mig. En gång det var alltså på riktigt typ så här 89 personer som har nämnt mig i min händelse. Alltså efter någon, jag blev kallad till någon match typ. Ja. Helt sjuka alltså. Bro, Irakers älskar det här. De sitter hemma med en shisha, Instagram, likea, kommentera och följa irakiska spelare. Det är det enda de gör, bro. De har inget att göra. Vad ska vi göra annars? Men för att de har inget att göra, nu låter som att de inte har något liv. Ni har väl ett liv? Bro, det är pensionerade för. Jag fattar. Det är därför du har på dig. Vilken tröja har du på dig idag? Irak, bro. Du behöver inte dölja inte den. Nej, bro. Låt den synas idag. För att så vitt jag och Kuro har förstått det, för vi ska prata om landslaget nu. Jag vill bara höra roliga historier. Jag vill ställa frågor så det kan vara roligt. Men så vitt jag vet, jag och Kuro,
vet att det är x antal kurder i landslaget. Ja, hur många har ni? Hur många är Det är några kurder, eller? Det är många alltså. Ja, det är många nu! Det är många alltså. Jag tror att det är många alltså. Ja, ni 4, 5? 6, 7? Minst 5. Det är inte majoritet. Så man kan säga att han spelar för kurdiska irakiska landslaget. De brinner. På gud nej, jag brinner inte bror. Jag är glad att Irak, det är ett land för folket bror. Faktiskt, förenade. Förenade med bra spelare. Men det är nästan mer än 5. Alltså jag kan komma på 5 nu tror jag direkt. Bror, det har alltid varit så. Nej, det har varit Jag tror Yunus Mahmoud, han är till och med inte arab, han är turkmen tror jag. Du också. Han är Det är för. Tänk Yunus Mahmoud, jag visste inte han har varit med i Ballon d'Or-rankning. 30:e plats bror. 30:e alltså. Vad gjorde han? 27 tror jag till och med något. Alltså gjorde han något sjukt mål eller? Han vann ju Asia vann. Cup med Irak. Bro, han var bra alltså. Yunus Mahmoud Alltså var bra. hur bra... Alltså jag hörde Milan och sånt vill ha, men jag vet inte om det stämmer. Det är sant, det är sant. Det är klart du säger det är sant. Nej, jag lovar det är sant bro. Han gjorde kaos. Han gjorde mål varje match i Thailand spelade de då. Asiatiska mästerskapet. De spelade i Thailand bro. De hade allting emot sig och han gjorde mål varje match. Och han tog upp Irak varje match. Bro, jag kommer ihåg den där matchen 2007. Och alla, du vet man firar i Irak. Eller när man firar här i Sverige, man går ut, man dricker en bärs. Irak, bro, man sköt bara. Det var skottlossning bro. Det var krigszon när Irak vann. Alltså alla. Det var AK eller någonting bro. Nej, det var hur han sa det. Man märker han gjort det här förut. Men snälla broder, beskriv bara hur det känns för dig. För det är ändå, det är större än någonting jag kan tänka mig du har varit med om sett till. Hur är det att komma till de här träningscampsen och allt? Det är alltså första gången jag var fett nervös. Alltså jag var skitnervös. Och min pappa han blev för glad. Han dör för det där. Och jag också såklart. Men han blev ju extra för han är ändå uppvuxen där och allt. Men det var sjukt alltså när jag gick dit. Jag visste inte, alltså jag fattade inte, alltså jag kan inte så mycket arabiska och sånt. Så det var ju lite speciellt. Så när jag kom dit, det var speciell aura alltså. Det var jag visste inte att det var alltså, samma, men det var nice. Det var inget dåligt, men det var speciellt alltså. Mycket speciellt. För du kan inte arabiska, men du kan spanska. Ja, så jag pratar så hur gör vi här? Jag pratar spanska med huvudtränaren. Alltså det där är då crazy bro. Han är spanjor. Ja, så jag pratar spanska med han. Han är spansk. Han är spansk, så han pratar på spanska. Och sen finns det en tolk som översätter på arabiska. Okej. Så jag förstår han. Sen finns det en annan tolk som översätter på engelska till de som inte kan spanska eller arabiska. Nej, det är bara tolkar. Det är bara tolk där. Så man ser Kanske 10-15 tolk. Om vi sitter på möte så här, så sitter kanske en tränare här och pratar. Emellan bara. Aj. Ja. Så det är speciell aura, men det är fett, det är nice alltså. Det där är som den här viskleken. Ja, ni tränare, han har sagt så här, ej backa hem tills du har något, shunon tolkar allt och han sa attackera. Exakt. Det blir helt fel. Så egentligen om jag missar någonting, jag kan inte, alltså jag måste ju vara vaken hela tiden. För jag kan inte komma sen, vad sa du, i mitten av mötet. Exakt. Det går inte. Och sen det finns några svenskar i laget. Ja, vi har många svenskar ändå. Så du kan prata Monte, ja. Men är han kallad, alltså kommer han så här, blir han kallad Han har hela varit tiden? med några gånger. Några gånger tänker jag. Vi har varit med några gånger tillsammans. Och så Zidane Iqbal? Ja. Fusk. Nu han spelar i Holland, eller hur? Utrecht. Så ni har ändå spelare ute i Europa också. Många Och spelare. Doski spelar i Pilsen. Ja, det är sant. Ey, jag har hört den här Doski är crazy wallah. Alltså jag har hört han är inte frisk bror. Han verkar som de beskriver eller? Han är fett nice person, men han är inte frisk alltså. Har du någon story som har gjort så här, du blev chockad så här? Det där betyder Jag kan inte säga jag kan säga sen när vi stänger Men nu när vi flög över nu till Irak, men jag tänkte AIK nu. AIK har, alltså de har ändå haft många karaktärsspelare. Milosevic, du vet, Henok Goitom, de har haft många såna där lidare. Sebastian Larsson var en av dem. Alltså bara folk med skalle. Tycker du nu att det saknas nu den här säsongen? Eller tycker du så här, det finns, för alla behöver karaktärsspelare. Alltså de är viktiga. Så om fotboll inte funkar, så länge du har skalle och låser dig bara, vi ska inte förlora den här matchen, du vet. Så det där behövs. Känner du så här, det är tillräckligt eller man behöver några stycken ändå? Nej, sanning, vi har ändå tillräckligt. Alltså, vi har Saletros, Gudetti, Kribba och Sotte. Så vi har många alltså, som tar ändå ansvar och
Alltså, så jag tycker inte det saknas. Det här är mer än vad jag är van med. Alltså. Sandefjord, vi var unga. Exakt. Här är vän, vi var också ganska unga, men det var kanske 2-3. Men nu har vi ändå fler. Så jag alltså, tänker matcher som när ni möter sig Djurgården eller du vet Hammarby. Du vet de där matcherna, alltså det är en helt annan match. Det är inte ens en... För det handlar typ, de här matcherna, det handlar mer om typ så här skalle. Det är inte så här en vanlig fotboll. Alltså, du kan inte bara komma dit och sen spela skön boll. För du blir käkad nästan varje duell, fattar du? Så man måste ha väldigt stark psyke igen, jag tänker. Så jag har hört från vissa spelare, du vet, när det är halvlek. Djurgården pallar inte. Nej. Jag har hört från grabbarna när de är inne i omklädningsrummet. Bortaplan, Djurgården, yani. My bad, bro. Säg inte bro. När de hör omklädningsrummet, man kan ju höra, alltså fansen sjunger halvlek. De vill inte ens komma ut. Fattar du? Så det är jobbigt, yani. Och sen, jag har hört från vänner när AKs omklädningsrum, de skriker, vi ska inte torska den här matchen. Om vi går ut där, vi finner varje kapp. Du vet, såna där, även om du är sämst på boll, du kommer ändå springa och ge en tackling på 100%. Även om du är sämst, bror. Fattar du? Så yani, det var det jag tänkte lite. För vissa gick ju, Milosevic gick. Jag tyckte det var en stor tapp. Fattar du? Jag tyckte de borde förlänga, men alltså, jag menar bara, nu som du ser, jag har ändå några kvar. Vilket är bra. Men jag tänkte bara om man behöver en, två till bara. Alltså jag vet inte, det här är mer än vad jag är van med ändå. Så, alltså jag är alltid van med alltså, ungt lag. Och nu det här är lite alltså, äldre rutinerade spelare. Jag är inte van med det. Så, alltså, i Sandefjord vi hade kanske 4 i startelvan som hade spelat högsta serien. Resten, vi andra, vi var nya. Samma i Herrenven, det var också bara 2-3 ledare liksom. Saknades lite ledare där, sanningen. Så nu jag tycker ändå vi har många alltså, som tar ansvar. Är det någon i AIK du känner så här imponerat dig så här, han är ändå, de är seriösa. Hockey-nivå, jag visste inte han var så bra. Han är ändå professionell, Fesai är riktigt bra alltså. Han är bra. Han är riktigt bra. Jag tror han kan bli, alltså i år att han kommer vara utropstecken. Okej. Synd att han var skadad förra året. Han är duktig. Han gjorde ju 2 mål mot Bayern. Minns du? Kommer du en match jag har sett? Jag har inte sett så många matcher live till att börja med, men vi kollade en AIK mot... Det var kallt, vi var ute, de mötte något lag. Du var också där. Han var fusk. Jag sa ju då, den här killen är bra. Du bara, nummer 47, vem är det här? Han är bra, så han är riktigt bra. Han är bra. Men jag hoppas på JG. Jag har alltid gillat JG. Jag vet att jag alltid gillat honom. Men han är också klass. Det känns som att några kommer få fram nu den här säsongen. Känns som. Han är också klass. JG, han kan mycket fotboll. Han kan mycket fotboll alltså. Han har bra spel, alltså hans spelförståelse är väldigt underskattad. Alltså när han pratar också om fotboll, man vet att han kan fotboll. Han har varit med om mycket grejer alltså. Han har varit ändå överallt, Feyenoord, han har gjort City, han har varit lite överallt. La Liga, så han har gjort en bra karriär. Gjorde han inte mot Barca en gång? Jo. Och gjorde inte han mot Real Madrid? Så dåliga Barca. Så dåliga Real Madrid. Fan, jag var inte redo på det. Nej, jag ska inte gå in på någon, men jag vill ställa lite AIK-grejer nu. Vem är roligast i AIK? Alltså, du har inte varit där så länge, jag vet. Facka är roligast. Det hänger du med honom hela tiden, eller? Ja, han är för rolig. Men vilket land är han från? Han är från Syrien. Okej. Syrian, yani. Vem styr musiken? Nej, nej. Facka. Vänta, Facka styr musiken. Wow, jag är i kaos. Okej, jag tänker Gudetti, nej, han styr. Jo, Gudetti också kanske, men mest Facka. Vad händer? Vad gör han sa... Det är shunon från Syrien som jag förstod. Och så han sa Asurioyo. Men det är inte samma sak. Nej, han kan ut sig. Mittfält. Fuck är kurd. Han är kurd också. Varför har jag missat det här för? Det är din grabb ju. Det är min grabb nu. Från AIK. Är han kurd? Fucka min bror, fuck vad de tror. Och han styr musiken. Så du hör yani... Han styr allt. Alltså han har alltid musik, sanningen. Okej, jag visste inte. Han DJ på hemmamatchen också. Det vet. Hemmamatchen. Jag har inte varit med. med. Catcha den där DJn alltså. Jag har inte varit med någon match. Jag hör J-Lo när jag är inne i Friends Arena. Jag hör. Det är crazy. Det är ändå crazy grejer. Vem är sämst klädd? Sanning, jag vet. Jag tar mig själv. Det är absolut inte du, det ser vi härifrån. Nej, det är inte han. Bäst på träning? Jag måste se Fesai. Fesai? Ja. Av det du har sett liksom. Ja.
Han kom ändå tillbaka nyss från skadat. Ja, det är så chockar mig alltså. Ja. Helt sjukt. Det är inte han från Han Habits Habesh. från Rissne? Nej, Han är från Hallonbergen. Ja, eller hur? Jag tror jag såg en bild där många av hans grabbar, de var tunga. Han tog ut 100 tröjor. Han gav till hela trakten. Fusk. Sen de tog värsta bilden, jag tänkte, det där är crazy. Ja, walla, det är fin Det är bild. crazy. Ja. Och walla, jag såg, visst innan han blev skadad, han gjorde kaos några matcher. Om jag minns rätt. Mot Hammarby, han gjorde kaos. Han är 2 fusk. mål. Ja, Han är duktig, riktigt, sanningen. Han är duktig. Men det finns många talanger i AIK, faktiskt. Det finns. Vem är bäst klädd? Nu du skulle vilja säga dig, men det går inte. Om du inte får ta dig själv. Vem har drip yani? Skön drip ju. Kanske Sotte. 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 Okej. Okej, vem i det här laget, du får inte välja facka för jag fattar att ni är grabbar nu. Så vem hade du tagit med dig till en öde ö? Alltså som ska hjälpa dig överleva. Abdi Hakim. Abdi Hakim. Okej, nu jag tänker så här. Har han sett mycket i världen nu? Han är ung nu. Jag trodde du skulle gå på JG, Sotte och de här grabbarna. För roligt av ett Skit om vi dör, bara vi har roligt. bara vi har roligt. Så även om du dör nästa vecka, det är så här, vi har för kul. Vi hade bara skrattat. Okej, jag är det på det. Du berättade lite innan, jag vet att om du inte vill ha med det här, säg till, men du berättade lite innan om när du var i Irak med landslaget, att du skulle ringa ett samtal någonting och du hade varit tvungen att ha med dig security. Det var helt sjukt. Det var när vi hade VM-kvalmatcher. Jag skulle ringa, alltså det var min tjej eller min familj och det var fett dålig internet i rummet. Så jag går ner till lobbyn. Och så jag gick ner, då kom det en vakt eller polis som var tvungen att följa med mig och ta en fika för att prata FaceTime, för att annars folk kom fram och skulle ta bild och dra en. Och det var helt sjukt. En gång Ali Al-Hamadi och Zidane, de gick ut på Mal eller någonting. Det var kom kanske 100 personer och bara hoppa på dem. Det är så pass där borta, eller? Vet du, det är sjukt. Jag kom till flygplatsen. De i security, de tog selfie med mig. Vi sitter och var den nivån. Bro, det är bara fotboll i Irak. Det är bara fotboll. Jo, men jag visste de dör för boll med. Vi sitter och den graden. Alla i flygplatsen tog bild med mig. Polisen, så här stora värsta pistolerna. Så de kom fram till mitt bilen. Han kom från Bålsta, bror. Vad händer mannen till det här? Jag blev aldrig stoppad i Sverige, så jag kom till bara stoppa in foten i Irak. Bam, det är helt sjukt. Nej, alltså walla, Irak, passionen för fotboll, jag säger, det finns inget annat. Det här är glädjen. Det finns inget annat som ger glädje, fattar du, i det här landet. Fotboll, det är ena folket. Walla, det är en sån grej. Bror, när Irak vann Asiacupen var det 07. Jag säger till dig, bror, walla, jag har aldrig sett min farsa eller någon i min familj vara så här, bror. Det var, bror, jag har aldrig sett min farsa gråta. Det var av glädje han grät. Bror, det finns Känner du av det här? Känner du av det han säger nu? Känner du den? Ja, det är sjukt Det är många som ringer min pappa också, hans vänner. De ringer, snälla låt mig ta en fika med din son, NBA. Låt mig, nu de vill komma hem till min farsa, sen de bara, är din son hemma? Säg inte han var hemma. Det är inte ens det vi träffar, är din son hemma? Med risk för att bli cancelled, ni är fan importer. Och då säger de, inte du spelade, bror. Vad gör du för något? Det där är crazy dock. Jag visste inte det var den nivån. Min pappa ringde mig en gång. Han bara, kan du snälla komma hem? Mina vänner vill komma hem och fika och de vill att du jättegärna ska vara med. Så sa han, nej det går inte. Du behöver paus, bror. Det var fett konstigt. Men det är sjukt. Det blir jobbigt till slut. Det blir sen ibland de i stan, det kan komma också fram ibland iraker. Så jag åt på den här restaurangen Kurdistan i huvudstad. Vart ligger den, I huvudstad. I huvudstad, bror. Han sa precis i huvudstad. huvudstad. Alltså vart i huvudstad började jag tänka. I centrum. Aj. Där också, jag var där också. Skitmånga kom fram. Jag skulle skriva autograf på en 50-lapp. För de inte hade papper. Offra pengar för autograf, bror. Till hans lilla son, han visste inte ens vem jag var. Så det var hans pappa som ville ha sig. Aj. Det var sjukt. Komedi. Bror, som sagt, våran DM var crazy. Vi har fått frågor. Jag ska ställa några frågor till dig. Men först innan jag ställer frågor, jag vill veta, vad menas med lejonet? Bro, Usud al-Rafidin. Det är... För folk som inte... Det är flodernas lejon. Om man översätter det. Med risk för att bli... Jag ska inte gå. Men det är så de kallas. Jag fattar. Det är så de kallas. 3 kronorna Sverige kan kalla sig. Jag fattar. Kalla kex. Någon skrev på engelska. Fan, inte kex. Han heter I Love Danilo. Who is your close friend in the Iraqi national team? Du får inte välja, försök att inte välja en svensk som du vet. Okej, ingen svensk. Vem? Osama Rashid. Osama Rashid. Ja, han är kurd. Alla.
Det är klart bror. Han spelade i Portugal men nu han spelar i Irak. Han spelar i irakiska ligan. Ja, men han var i Portugal innan. Hur är irakiska ligan? Är den... Alltså, är Jag har ingen aning. Den är upp och ner. Men vi har 2-3 lag som spelar i asiatiska Champions League. Fattar du? Ronaldo de kör mot Al Nassr. Just det, han vill inte komma. Han kom. Varför? Bro, där de hade stängt stället. Säkerhetsskäl bror. Du märker hur de reagerar på Danilo. Vad fan tror du Cristiano Ronaldo? Tänk om han kommer, det blir kallt. Då det blir jordbävning eller? Bro, när de sa att han skulle komma, de sålde biljetten för typ 10 000 kronor styck. När de sa att han inte kommer, bro, det gick ner till 50 kronor. Det blev värsta grejen att han inte skulle komma. Folk brann. Ja, jättearg alltså. Bro, vi säger du låtar till och med. Jo, men det är deras enda chans att se. Ja, jag hör. Men Messi, han skitsamma. Nej, bro, vad är det med då? Det hade blivit värre. Stämmer det? Nej, det har inte blivit värre. Nej, inte Irak. Inte Irak, det är Cristiano bror. Tror du? Cristiano hela vägen. Det är bara fan likna Irak, mannen. Eller? Ja, jo. Det kör vi i Irak. Halv. Busquets är kurd typ. Det stämmer, det är många spanjorer som är kurder. Stämmer det att du var Bålstads 3:e bästa paddelspelare innan du satsade på fotboll? Nej, jag är sämst på paddel alltså. Jag vet inte, den här killen har fått för sig att skriva så du lirar inte paddel? Nej, jag är dålig på paddel alltså. Det är någon som skojar alltså. Då det måste vara någon som skojar. Vem är den mest talangfulla spelaren i irakiska landslaget? Ali Jassim. Enkelt. I Como. Ja. Han spelar i Como tror jag, eller? Wallah, han är otrolig. Alltså, Om han är kurd, jag går härifrån för då har vi vunnit. Han är Irak. Ni fick den. Nej, vänsterfotad, eller hur? Nej, högerfotad. Va? Men han har bra vänster. Han är båda fotad. Han är så bra att jag tror han var vänsterfotad. Men han är för bra sanning. Ja, voilà. Och hur känns det då att spela i Stockholms finaste klubb? Det är ju ont för mig att läsa. Hur känns det? Det känns bra sanning. Det kommer kännas bättre när serien börjar. Och jag tänkte när du får stå framför några stå någon match, du vet, känna trycket. Faktiskt. På så vis, jag tror det kan bli aurade där. Vem kommer få genombrott i år? Det har du svarat på i och för sig. Fesaj. Ja, Fesaj. Och sen, sista frågan då. Hur tror du säsongen kommer att gå? För AIK? Jag hoppas på guld. Tror du guld? Ja, jag tror. Han garvar för att jag garvar. Men Han måste tro och... det är klart. Nej, jag tror på guldsanningen. Vi har bra trupp så jag hoppas. Bro, AIK brukar alltid börja dåligt första halvan. Lite knackigt sådär, tappa poäng. Men nu med Danilo med oss, jag tror vi tar några poäng. Och sen andra halvan, vi pippar. Det var jag tror. Varför inte bara vara bra första halvan, bro? Vad är det som är så svårt? Men bro, det har alltid varit så i AIK. Okay. Men nu, jag ser ju, när Danilo har kommit till AIK, jag tror vi kommer klara av första halvan. Jag hoppas verkligen att du har en bra säsong. Walla, det är allt jag hoppas. Jag ska inte ljuga. Jag menar, jag gillar nu, jag har respekt, jag backar dig. Men AIK, jag vill inte tog in där allt för djupt. Jag undrar bara, nu du har ändå varit i Holland och alltså såna här grejer. Vem är det mesta spelare du har sett? Alltså spela. Alltså den bästa. Alltså den bästa spelare du har sett och den bästa spelare du har spelat med. Jag undrar bara lite alltså nyfiken. den bästa jag spelar med är Simon Olsson. Alltså bro, alltså, wallah jag har sett han är fuskare. Jag vet inte om ni har sett honom. Alltså, vad är det som gör honom? Jag vet inte hur jag ska förklara. Alltså, det han har, man kan inte träna. Det är så här, han föddes med det där. Alltså, finns ingen annan förklaring. Alltså, han är så bra. Det går inte att... Alltså han är bara för bra. Jag vet inte hur jag ska beskriva honom. Nej, jag har sett honom spela. Nej, han är alltså, han är för duktig i sanningen. Han är för äcklig. Du går inte ta bollen från honom och han är stark och jag vet inte. Alltså, han är bara... Men är det klart att han ska till Djurgården, eller? Han är gått till Elfsborg. Elfsborg gick... Det var så att ni skulle ta honom. Ja, men vi har Patrik Putte Åslund, bror. Och sen, bäst spelare du har sett då? Tycker du ändå mot Ajax? Jag tänker sån här lag. Kanske han högrytten i Feyenoord. Han Musa heter han. Han som gör kaos nu i Champions League och så. Hela Feyenoord har fnattat. Nej, vad heter han? Musa, vet han, högrytten. Hela Feyenoord har gjort upp och ner. Så Italien de har åkt ut. Milan. Så jag fick bara höra, Serie A. Haji Musa. Alltså vilken spelare. Men vad hände med Serie A? Champions League? Vadå Serie A? Ja, jag fick höra, Serie A, visst det är bra lag. Jag vet inte om man får svara på den här frågan, men håller du på något lag ute i Europa? Alltså finns det något där? Ja, Barcelona. Stack för alla. AIK och Barcelona, bror. Vadå? Ja, det är ni. Jag märker du tar inte personligt, man kan skoja i alla fall. Barcelona! Så Lamin Jamal för det, han är wow! Ja, han är duktig. Men alltså Vinicius är de bättre, ja. Kolla på Gud. När du säger dem, menar du Rodrigo? Alltså tycker du Lamin är i alla fall bättre än Rodrigo nu? Vart har du... Alltså
Jag vet, jag tycker Rodrigo är för bra. Okej, du ratear Alltså dem. jag är ändå objektiv. Jag Bellingham, hejar på Pedri då? Bellingham. Kolla på Gud, det här gillar jag. Vet du vad? Du har mer respekt nu. Barca-fans som kan vara ärliga. Men Lamine Yamal är mer talangfull än Rodrigo. För jag menar, på sikt. Jag vet inte. På sikt, för att han är så ung. Alltså för att Rodrigo när han var 17. Men fotbollskapacitet och sånt, Rodrigo, jag tycker han är alltså högt uppe. Jag tror han är inte långt ifrån Vinicius och de här. Han är för underskattad. Jag tror han får mer skjuts bara för han är brasse. Därför han har den här grejen i sig, bror. Jag har märkt, du har bra ballknowledge nu, Walla. Vad sa du? Du har bra ballknowledge. Det är inte för att han håller med mig, för att han kan våga säga någonting. Vissa människor säger bara, nej, Pedri är bättre än Bellingham bara för att han är Men jag tycker inte Pedri är bättre än Bellingham, sanningen. Mer realistisk. Han är realistisk. Det är det, men han är realistisk. Real. Jag har aldrig tyckt Pedri har varit, alltså han är duktig och sånt, men jag har aldrig alltså ratat han Högst upp. så inte högst upp sanningen. Typ, jag tycker de Jong är skönare än han och sånt. Frenkie de Jong. Jag har också tyckt Frenkie de Jong är bra, sanningen. Inte min Speciellt i Ajax, jag tyckte han var helt otrolig i Ajax. Ja, där var han bra. Lamine, han kan bli riktigt bra. Om du fick göra five-side, AIK, vilka hade du tagit? Five-side bara, 5-manna. Okej, jag tar bort mig. Ta bort dig själv. du Du är tränare? Jag är tränare. Ja, sen du ska möta typ så här Malmös five-side. Det torskar jag inte på plan. Men jag säger, nej, jag driver. Men jag säger vad? Vi kör Fesai. Målis? Eller nej. spelar bara. Mål, Kribba såklart. Okej. Sen JG. Som forward? Ja, forward. Okej. Saletros. Som Fesai. Ja, som... Skit, han vill bara ha en plan. Låt han bara säga plan. Diamant, okej. Sen vi kör Faka där bak. Okej. Kattigt. Den hade alltså oslagbara, yani. Jag hoppas. Ja. Jag märker Eller- Eller vad tror du? Nej, alltså bro, tänk dig Malmös five-side, bro. De hade ju... Vem? Det är Taali. Ja, vadå? Faktiskt kanske jag skulle ha lagt in Tahayari också. Sanningen. Han är bra. Men han har varit Han är också skadad. skadad, ja. Det är många skadade där, sanningen. Så han hade kanske ändå lagt in. Hur ser din rutin ut innan match? Vad äter du? Vad äter du inte? Alltså förut, alltså nu har vi får ju alltid mat innan. Så nu jag har inga speciella rutiner alltså. Jag går upp på morgonen bara och dricker en Nocco. Som mig, yani. Vilken smak? Baruba. Remonade. Remonade. Du drack också Remonade förut. Han har dödat oss med den här Baruba, bror. Baruba är crazy, bro. Och vet du vad? Det är den äckligaste smaken alltså. Det är ingen jag känner som gillar Svär! den här rosa. Rosa rada. Jordgubbssmaken. Sluta. Svär! Och han lämnar dem i min bil tomma. Han lämnar tomma flaskor, bror. Han sa till mig också pant, bror. Pant. Jag vill inte ha pant, bror. Svär! Nej, ja. Sanningen, Nocco i Norge, det var 37 kronor alltså. Det där är krydd. Det är krydd, Norge. Pizza, de säger man åker förbi gränsen. De som bor nära gränsen, de åker förbi gränsen för att äta pizza och åka hem. Det är sjukt, det är sant alltså. Fan, vad sjukt, godis, va? det är sockerskatt i Norge, det är det. Så Skatt. en liten godisbit kostar, alltså det är sjukt. Fy fan. Herregud. Jag vet att du är ödmjuk, bror. Och det är en fin egenskap i och för sig. Men när visste du att jag är fusk? nej men du vet, att nå den här nivån, bror, att nå den här nivån, man kan inte inse det som Diego Costa kanske när han var 25, han byggarbetare vad han var. Men när insåg du sig, jag är fusk, jag vet att du tog det seriöst, men jag är ändå fusk. Alltså jag visste ju när jag kanske var liten, alltså att jag var duktig för jag fick mycket beröm och sånt. Och jag gjorde alltid målen i vårt lag och sånt, men... Alltså FCF hela tiden, eller? Ja, lite Spånga mer. Då kanske där insåg jag var bra på fotboll, sanningen. Men nu för tiden det finns så mycket video, du vet de här, man kan kolla på sig själv. Alltså du vet de filmar med video och sånt, vi hade ju inte sånt. Så det var svårt att se sig själv. Men jag fick mycket beröm när jag var i Spånga, så då jag fattade att jag var duktig liksom. För det var många lag som ville ha mig också. Så jag tänkte ju, någonting måste jag göra rätt. Exakt. Så ja, kanske där när jag var ung, men sen när jag slutade fotboll eller när jag tog paus, då jag tänkte jag var inte så bra längre. Sen det var Sandviken igen jag hittade. Ja, du hittade dit. Du tänkte så jag är ass. Ja, jag tänkte Nej, så. ass. Inte ass, men... Okej, inte ass. Men jag vet inte, jag tänkte på att jag inte var så bra längre. Att uppenbarligen jag var inte så bra. Men sen i Sandviken, då jag märkte att jag är bra på alltså, mina dribblingar som det funkar. Ja. Och du har ju ingen sån här vänster först, höger först, strumpan, ingen sånt där. Jag hade så förut, men jag har slutat med sånt. Jag började tro på för mycket sjuka Och grejer. vad var det du gjorde då, till exempel? Jag ska knyta högerskon 2 gånger, vänster. Först allt med höger, jag ska gå in med höger. Jag ska göra allt med höger. Strumporna först, det ska vara så här sjuka grejer. Sen om jag råkar göra fel, jag måste göra om allt.
Och sen om det går dåligt, då jag börjar tänka, okej, det var för att jag råkade göra. Alltså jag börjar tänka för mycket. Vad hade jag kommit för parfym? Vad jag hade gjort? Så det blir för mycket. Det där man blir psyk, bror. Ja, det är för mycket. Var det en gång Paulus han berättade, han bara, det var en kille, han brukar alltid vara 3 när man ska jogga. Ja, vet du, jag hade 4, så jag skulle vara näst längst bak. Och på vänster, för jag spelar alltid vänster. Så Han förklarade typ såhär, det är såhär 2 led. Jag kommer inte ihåg, han förklarade sen en kille, han brukar alltid vara 3. Så man ska jogga ju sådär. Sen en gång, han bara, bror, jag ber dig, kan jag vara 3? Typ såhär. Sen en kille som var 3, han tänkte, ej jalla mannen. Sen han fick vara 4. Sen han gick och tänkte på det medan han joggade yani. Han bara, jag är 4. Sen är det sån här grej. Han bara, jag är 4. Matchen kommer, han är ass. Så han blir såhär, det kanske är därför yani. Men jag vet, alltså jag tror inte på sånt här. Nej. Men jag vet inte alltså. Jag hade en sån där historia i Norge. Jag åt en vanlig kycklingsallad innan en match. Och jag gjorde mål och assist. Så jag tänkte nu jag ska äta varje gång. Jag gjorde nästa, jag var sämst. Det är exakt det Omar sa om hamburgare. Han berättade samma sak. Han åt hamburgare, han gjorde hattrick. Så han försökte äta igen. Han bara, det är inte så bra. Det är samma sak. Okej, men har du sett något crazy? Vi nämner inga namn, men har du sett någon som är så här överdriven? Sanni, jag har inte gjort det. Alltså. Fett tråkigt, men jag har inte gjort Nej, det. Var jag som var mest. Han verkar vara jag som var mest. Men bror, får jag fråga, vad är din, enligt dig, bästa spelattribut? Alltså pace, dribbla, slå den här cutbacken. Alltså med mig själv? Ja, vad tycker du? Ja, det är väl M-moten, Sanni. Jag brukar bara beskriva mig själv som M-moten. Okej, vet du vad jag tänker? Jag tänker vi gör någonting som vi aldrig har gjort förut. Vi börjar med Danilo. Du ska ha ett FIFA-kort. På mig själv? På dig själv. Det här är bra. Ja, vi ska göra ett FIFA-kort, fast vi ska göra det i relation till Allsvenskan. Eller ska vi bara göra ett generellt FIFA-kort? Nej, Allsvenskan är den bästa ligan när vi ser. Okej, vi börjar generellt. Han kan inte bli ratad 90. Jo, han får göra vad han vill. Han kan inte ge sig själv 50 och så. Som... Nej, obviously inte 50. Skitsamma, vi har FIFA-kort. Okej? Ja, det är lugnt. Okej. FIFA-kort. Pace. Vad gör du själv? Jag ska skriva ner här så jag kommer ihåg. Men det här är relation till Allsvenskan. Ja, bara, alltså det är bara Allsvenskan. Nej, vi kör bara vanligt. Ja, alla ligor. Bara vanligt FIFA-kort. Men då är det omöjligt att du har pace 99. Ja, fattar du? Men bro, han har väl pace 99. Okej, säg till Allsvenskan. Alltså, Allsvenskan är den enda ligan. Ja, exakt. Så jag kan höja mina självbilder. Relation till Allsvenskan då? Då jag ska se 80 kanske. Du är snäll nu, bror. Nej, jag är snabb med boll. Det är det. Jag är snabbare med bollen utan det. Okej, pace 80. Shooting 73. Men det här är relation till Allsvenskan. Relation till Allsvenskan, bror. Ja, relation till Allsvenskan. Physicality. Yani 60, bror. Okej. Då är jag snäll också. 60 är lågt. Eller är det 60 lågt för dig? Ja? Det är det han menar. Jag orkar springa mycket, men jag är svag. Okej. Så jag säger 60. Försvar, visst är den är med? Ja. Försvar. 30. Okej, ytter yani. Ja, man, bror, han ska inte försvara. Det är inte hans huvuduppgift. Så vi har pace, shooting, fysik. Det finns fler. Passningar. För där jag hör Jabber Ali ville ha de här. 78. Lite högre eller? Var snäll. 79. Okej, 79. Okej, 79. Visst är det de man har på ett FIFA-kort, de 5? Nej, det är en till. Det är en till brukar det vara. För jag vet att det brukar vara 6 liksom. Finns det teknik eller något sånt? Ja, teknik. Det här Bollkontroll yani. Teknik och bollkontroll. Sanning, jag vet. Om du går för lågt, bror, vi kommer själva välja åt dig. Var ärlig nu. Okej, 85. 85 det är bra. Nej, 85 det är bra. Är vi nöjda? 85. Ta, hade haft. Ta ändå 99. Fast bror, jag har sett honom bolla, bror. Jo, på gud också. 85. Så overall, i relation till Allsvenskan? Vad blir det? 78 kanske? Säg mycket. Nej, det måste bli mer, bror. 78. 81. Va? 81. 79, 85, 80. 73, fast försvar. 81. Vet du vad? 80. 80. Det är en bra kort, Jag ska försöka göra en skön, du vet såhär. Ja, det är bra kort. Den är inte sällsynt, den är gud. Overall 80, kattigt bror. Det är FIFA-kort. Det var bra, alla. Vi har en ny grej också. När man gör mål, inte om. För våra gäster, de gör mål. Och du gör mål. När man gör mål så hade vi uppskattat att man gjorde en målgest. Du behöver inte. Om du kanske har en som du alltid gör. Det är Nej, jag upp har till ingen dig. målgest. Men om du skulle vilja, om du kommer ihåg, annars jag påminner dig. Inte bara säga. Om du kan göra en målgest som vi tillsammans kan komma överens om. Vi hade verkligen uppskattat det. Och jag hoppas, om du gör det mot Djurgården, bror,
Du får verkligen göra 2 gånger. Då jag kommer göra det, jag kommer se det var en djurgårdare som sa till mig De kommer dit. Och du får inte göra den. Nej, det där är för import. Det här är patenterat bror. Det här är... Folk kommer tänka vad komma 100 jag irakiska sidor. Okej, men är det någon som har någon skön som de kan komma på? Tidigare har vi haft den här med Erabi. Den här hade vi för att min fade var kutt. Den här. Ja, men... har du sett hans fade innan? Det var bara streck, alltså streck. 90 grader. Han fick sig själv, fattar du? 90 grader. Så vi sa till Josef Erabi att bara, du går till kameran, jag säger. Gjorde han? Nej, jag tror han glömde. Men det var Svenska cupen, de är till Stockholm. Alltså till Stockholm, så det var inte värsta. Men ja. Jag vet inte vad han har det med. Jag gör. Hör du någonting? Något skönt Irak... Eller det behöver inte vara irakiskt. Det kan vara... Har ni en irakisk dans? Bro, det enda jag tycker... Exakt, Du kan inte göra den bror. Nej, för Ayman gör ju den. Okej, gör den här. Vadå? Alla gör den där. Vad spelar det för roll? Nej, den här eller Den här bror. Jo men nej, jag tänker bara, men även om han gör den, jag tycker man kan ändå göra den. För alla gör den här. Alltså, Nej. irakisk media kommer döda han. eller Aymans eller hans idol Ayman gjorde. Vet du vad det gör? Gör den här Ayman Hussein mot Jordanien när han satt sig. Den där hade skapat surr. Nej, jag driver av. Jag hade inte vågat sanningen. Det är hetsig bror. Det måste sitta något bra. Det är det man vill. Målgest ska vara bra. Jag är för tråkig som spelare. Jag är aldrig målgest alltså. Vi kan krydda ihop det här. Låt oss gå vidare. Sen om vi kommer på någon, vi tar dem mot slutet. Okej, om du kommer på någon som du själv gör. Säg jag gör det 100%. Vi måste hitta Bara det inte den här. Irakiska. Du ska bygga din favoritspelare, okej? Vem du vill i världen. Vi kommer säga högerfot, du säger vänsterfot, du fattar. Nicka, allt det där. Så vems högerfot i fotbollens världshistoria väljer du? Beckham. Den där har jag aldrig hört. Nej, den är bra. Jag har aldrig hört den. Ja, för bra. Sluta glaza, walla. Det finns 1000 andra Nej, men hans högerfötter. högerfot är brutal. Hans högerfot är utan tvekan topp 3 i historien. Lätt. Vem ska jag ha? Salah eller? Okej. Toni Kroos har bättre högerfot. Vem? Toni Kroos. Jag vet inte. Det är fusk. Men Beckham, alltså han hittar det i mars bror. Jo men Beckham är uppe. Trent Alexander-Arnold. Nej, vi jämför inte det med Beckham. Han har fot också. Vi jämför inte det med Beckham bror. Vänsterfot. Och du får bara använda dem en gång. Bara en gång. Ja, du får inte säga Messi. Di Maria. Okej, det var fin. Den är fin. Nickar. CR7. Jag blir så glad när du säger sånt. Försvar. Ramos. Okej. Mentalitet. Där man ska ha Ramos. Ja, jag ville ha CR7. Ja, exakt. CR7, det är nummer 1. Zlatan. Aura. Neymar. Så märker du hade alla chanser i världen att säga Messi, du sa inte Messi. Men jag tänkte det skulle komma teknik, någonting. Ja, det var. Nej, jag vill bara... Jag vill bara lägga den där. Jag var tvungen att ha poäng där. Den sista är teknik. Den är det va? Ja. Messi. Han jag kan ge det till honom, för han hade en full teknik. Faktiskt. Men bror, du sa Messi är överlägsen. Alltså jämfört med Kristi. Ja. Är Kristi inte 2 för dig? Var ärlig bror. Jo, Kristi 2. Han är 2. Han Men och Neymar Är det är 2. långt här? Han och Neymar. Det är Messi, Ronaldo. Jag tycker Messi han är... Alltså det går inte att jämföra han med Ronaldo. Det går inte. Det går. Men Cristiano han är 2 såklart. Men jag tycker Neymar... vill säga Neymar, jag vet. Neymar är närmare Cristiano än vad Cristiano är närmare Det Messi. där, bror, var det värsta jag hörde i mitt liv. Alltså enligt mig. Nej, jag fattar det enligt dig bror, men det är sjuk. Bror, vad händer? Hur kan folk säga sådana saker? Alltså... Neymar är närmare Jared Bowen än Cristiano. Nej. What the heck? Alltså om du tänker på det. Ey grabbar, han är ny i vi har inte sett highlights på Neymar på 10 år. Han går till Santos och vi ser han fake nicka. Sen på Twitter, eller X, de skriver wow, he invented... Jag tror Sia skrev, Sia, han skriver did he invent a new skill? Ey mannen, han fake nickade, alla har gjort det här. Men det är inte värsta Men det är grejen. synd om han seriös, gick bro. ju från korsbandsskada också, stackarn. Stackarn? Det är synd, det här är korsband. Nej, men han är omotiverad också. Alltså,
Men vi kan Mannen, han får 200 miljoner per år. som är Spelade 3 problemet. matcher. Du vet, han har snittat fler födelsedagsfester än matcher. Walla, vad hände med det här shunon? Nu kan du säga han är närmare Christian vad Christian. Men hans prime, alltså vet du hur bra han var. Och alla Jag var vet. krydd, bror. Alltså han var krydd, yani. Kan inte hålla på och lägga den under bordet på Men alls. det är synd att han taggar från Barca. Ja, det där är slut av Men honom. nu jag menar på fotbollskunskap, fattar du vad jag menar? Sen statistik, Ronaldo har ju dödat allt, fattar du vad jag menar? Förstår du vad jag menar? Alltså mer fotbollskunskap. Nej, alltså han är en bättre fotbollsspelare. Alltså, han sådär. nej, Ronaldo är fortfarande bättre än han, men alltså han är nära honom. För jag tycker Neymar kan göra mer saker med en boll. Neymar kan göra saker som Cristiano inte kan. Men han är långt ifrån. Men bror, Det är ju obviously. Neymar är en bollare på så vis. Walla, ni fattar inte. Ni jämför när han dribblar Christie i Man U. Jo, men Och sen då när han det- hade nummer 9 i Real. Jag vet. Walla, han kunde också dribbla Men folk. jag tycker inte Ronaldo, Fan, han kunde inte inte samma. kombinera massa med mycket mål och göra det samtidigt. Jag kan köpa den där. Han gjorde ju Jo, walla, han kunde... Nej. 30 mål. 30 mål. Nej, Neymar gjorde 30 mål. Ja, gjorde han inte? PSG mot bänderna säkert. Bro, PSG. Nej, Du men snackar det- som om, ja, jag men vet nu inte. du lägger fram det som om varje gång han var utanför Paris och sen körde Champions League. Du snackar som om han inte gjorde något. Han bara var där och chillade bara Faktiskt, så här. den, Typ. nej, Men men det där när kan Messi inte blev säga, skadad, bror. Neymar, han gjorde hur mycket mål som helst. Exakt. Jag säger han var bra i Barca, bror. Ja, och vi 3,5 jämför inte Neymar i ligan. Vi jämför Neymar i PSG i Champions League. Det är så vi ser på honom. Men I bra, Paris. det är det. Åttondelsfinal. Nej, men vi jämför vad han gör, Han var bror. inte ens bra i Champions League. Jo, walla. Han var inte ens bra, bro. Walla, Vad hade grabbar. han Nu, för, gå in och kolla, vad hade han för statistik? Nej, men jag Han menar, hade det var 2-3 mål. ett år han var bra med PSG, bror. Låt oss vara ärliga. Alla Alltså, andra, alltså, alla andra de åkte ut alltså- åttondelsfinal. Varje gång han mötte Bayern München, varje gång han mötte det här laget. Varje han gång. var Kolla, alltid- du tänker på det året. Nej, men nej. Men det är inte det året, bror. Jo, Han i och- final de mötte Bayern München. Och en Inte gång... ens bara det, bror. Ja, Yani, varje gång han har mött dem, varje gång... Bayern München är ingen lätt motstånd. Men en gång slog bror. han inte ut Bayern München också i Till och med semifinal. det, fattar du? Yani, han får såna här Var det med Barca topplag. eller var det med Med PSG? PSG. Eller åkte de Ja. ut? Walla, jag vet inte, jag kommer inte ihåg det. Men sen, han förlorade i finalen, ja. Men yani, varje gång han möter toppklubbar i PSG i Champions League, det är som att han är ass och duckar en hel match, bror. Men han varje var gång- ass mot Real. Mot Real, han var väl ganska bra i PSG. Mbappé. Första. Ja, första gången. Ja. När Mbappé hade nummer Ja. 29. Andra gången, det var Mbappé som var bra. Ja, exakt. Andra gången Det var det var Mbappé som var bra andra gången. För Mbappé kom och tog över laget. Alla vet. Grabbar, vi måste komma på den här hälsningen innan. Vi har pratat det har gått 1:10. Jag tänker att vi ska försöka komma på den här hälsningen. Sen ska jag skicka ett meddelande till alla gnagare. Jag vill bara göra det. För jag vill inte att de ska ta det så seriöst hela tiden. Nej, Fattar ni? mannen, ja. Jag kan börja med meddelandet. Kom på en så länge. Mina kära gnagare. Jag sitter här med eran utan tvekan bästa spelare. Åtminstone mest talangfulla spelare. Jag vill bara uttrycka så att ni ser det här nu. För vi måste göra en TikTok av det här. Det ni ser på TikTok och Twitter, det är inte hela bilden. Jag må liksom ogilla klubben till en viss gräns. Men mycket av det när vi pratar, det är lite känslor och lite skämt blandat med varandra. Vi tar i ibland, vi säger saker som vi kanske inte borde ha sagt. Men det är i hettans stund. Så ta inte allting för seriöst. Ta det lugnt, sätt dig bak, luta, ta en bärs. Det är ni bra på. Kasta inte in den planen. Så hoppas jag att vi kan hitta en relation till varandra där ni förstår att jag skämtar. Kan mötas i mitten. Vi kan mötas i mitten. Här sitter jag med en broder som spelar för er klubb. Och jag hoppas han är 100 mål i ligan. Men inte mot Djurgården. Jag vill bara lägga det meddelandet till alla gnagare så de förstår att det är skoj. De måste koppla, bror. De måste koppla, bror. Det är det. Till alla pundarbajare. Ja, det är en ny fiende han heter. Jag var tvungen att- jag kan inte bara lämna den sådär. Jag har i alla fall en jag tycker om. Tamam. Och det är den här. Han ska göra den. Han skrev den. Ja, det är den. Inte Rashford, han skrev 2 igen. Vilken? Så och så. eller? Ja. Så. Och vad betyder det? Och blunda eller? Ja, till alla er. Jag har arrived. Oh. Jag är him. Och sen du blundar, bror. Men vi kan göra det. Alltså, han gör det mot kameran. Tänk dig bilden du får när du så här. Han gör det mot kameran. Alltså, han pekar mot kameran. Ja. Ja, Och okej. sen alla ner kommentarer under. Ja. Det var lejon du kommer se. Hero. Hero. Our son. Han har 100 farsor. Our son. Men är det okej?
Ja, den är bra. Mot kameran. Och sen du blundar, du tar in auran, du vet. Sen alla gnagare hypar där mot det här laget. Och sen obviously inte om ni ligger under med 1-0, du är 1-1. Nej, såklart. Jag har känslan. Ja. Vi ligger under 3-0, jag är rätt mål. 3-1, folk kommer tänka, ej vad jag... Walla, jag tycker det är jättestort av dig att du kom hit. För att, tack för att jag fick komma. För att jag vet att många har sagt så här, hur kan han komma? Även om vi har skämtat lite om det. Walla, jag vet, men jag tycker det är skitstort. Det säger mycket om dig. Walla, jag önskar dig på riktigt nu från botten av mitt hjärta en riktigt bra säsong. Tack så mycket. Jag hoppas du fnattar. Vi kommer i alla fall 100% hålla på dig. Lätt. Och jag hoppas ni som tittar också håller på honom. Och lycka till landslaget med VM-kvalet. Tack så mycket. Hej, Danilo. Med världens vackraste namn. Chilla. Danilo Andres Al-Said Alvarado. Till och med jag blir kär, yani. Fattar du vilket namn att presentera för folk? Hey, what's your name? No, what's your full name? Hej min broder, tack för att du kom. Tack så mycket för att du kom. Tack för att du kom. Hej, Danilo! Fusk. Och med det sagt, hej. Tack så mycket. Landsmännen, ni har gjort... Jag vet att ni kommer ta selfies efter och skicka till farsan. Jag ska Ta selfies, ring FaceTime, ni har chansen nu. Till gilla, prenumerera, kommentera vad ni tycker och vem ni kanske tycker vi ska ha med i framtiden. Ja. Och med det sagt... Peace out.